Äckligaste jag sett. Kattspya med bajs. Vem fan äter det? Håll käften din jävla bög. Jävla bög äter det. Nu är det inget fel att vara det. Man... Hej! Fuck you! Eva-Lena är så jävla snygg. Who dares wins it? That's really good. Shut your fucking mouth! Aj, min huvud blöder. I Mexiko så äter de helst morri morri. Vilket jävla tryck! Tacos! Arriba! Eva hacka. Se. Min goda. Jättegott var det. Nu hackar vi vidare, tror jag. I Mexiko blandar man oftast chilin i en sombrero.